Ska vi se dropper? Ja. Eller postbattle? Dropper. Vi tar dropper för jag tror att det kommer bli jävligt. Ja, prepare vi ska yourself. Väl, det är väl så att man ska hoppa och så ska man landa i ett vattenblock typ. Ja, alltså att det är massa hinder längs vägen. Nu, det här kommer ju också... Oj, det är en för varje jävla färg också. Vi börjar med brun då. Va? Ha. Oj, oj, oj. Och så ska man sikta. Satan! Ja, men då såg man i alla fall vad man skulle göra. Och vad irriterande att man måste... Man inte bara kan hoppa. Ja, vänta, jag ska läsa boken kanske. Aim for blocks that cushion your fall or find a way to drop from lower heights. Mm-hmm. You move faster going forward than any other direction. If the drop isn't loading fast enough for you, wait a few seconds after you die to load the area before you hit respawn. Turn off clouds will definitely help. Det ska vi göra då. Clouds off, thank you. Jag var så nära att klara första gången. Men frågan är, finns det något man kan landa på? Nej. När du kommer nästa gång så ska jag hoppa. Nästan. Nej. Jag tänkte jag skulle försöka landa på något och hoppa ner långsamt. Jaha, ja. Är du redo? Mm. Är du redo? Ja. Ja. Nej. Yes! Jag klarar det. Åh, vad bra. Det är den här tar jag. Den kändes ganska okay. Lätt. Vad händer nu då? Här finns en knapp, jag trycker på den. Ja, bra. Nice. Ja, den låstes in då. Ja, vad bra. Nej, för eftersom jag nästan klarade på första så ja. Var jag såhär, nej men det här kommer gå. Den var ju inte så, men jag försökte hitta mig en liten fusk. Ja. Oj, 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 oj. Men här kan man nog landa på ställen, ja. Ja, precis. Man försöker hitta en långt. Oj, jag har ramlat för långt. Ja. Upp, nej. Oj, jag kom nästan ner. Oj, ja. Aj, aj, aj. Det är dumt att man inte kommer på samma plats, eller? Ja. Eller hur? Så det är så svårt att förutspå. Vad står här då? Nej. Så titta vad man står på för någon här. Ja, ja. Så ser jag var man hamnar. En, två, tre. Nej, jag når inte knappen. Fem. Det var inte så långt upp, tyckte inte jag. Det var inte alls många block. Åh, där klarade jag det nästan. Jag försöker ta den mjuka vägen ner. Det verkar inte funka. Aj. Jag slog i hälen. Aj! Oj, vi landade på samma. Ja, det tyckte jag så långt. Nej, eller hur?
Jag har väl hoppat längre förr. Jag vill bara landa mjukt. Det är ju en dream också. Oh. Varför är inte den... Jag måste kolla här. Vänta, vänta, vänta. Aj, aj, jag tänkte att jag skulle kolla. Okej. Okay, mm. När du hoppar. Oj. Stopp för nära. Man behöver stå precis bakom. Det är precis på slutet en som är... Ja, men fan, man hinner ju inte se heller. Varför är det inte öppet lite längre? Ja! Ja! Gud vad gött! Ja! Nej! Varför dog jag? Jag var ju säker! Men klarade du den? Ja, jag är här nere nu. Men jag vet inte. Hitta knappen. Ja. Eller är det att man ska hoppa upp på något? Det hoppas jag inte. Hur känns det? Jag kommer dö om jag ramlar ner på marken här. Nu är jag här. Ska se om jag ser någon knapp. Ja, jag testar väl hoppa ner, men jag tror tyvärr att det är... Nej, jag lever. Där är knappen! Bra! Ja, ja, ja. Åh, vad skönt. Decoded. Ja, det är bara att droppa. Oj! Oj, oj. 1, 3, 6. Vad är det för nummer liksom? 8. Man kan inte landa mjukt här då. Jo! Ja, vad bra! Jag funderar på om man hela upp sig hela vägen så kanske precis. Man kan hoppa ner. Fast den ser väldigt långt ner ut. Ja. Jämfört med den här. Ja. Insert code. Jaha! Det är ju numren. 8. 1. Jaha, nej. Jag är här nu. 8 1 3 6 7 2. Om jag tittar numren. Om du lyckas hoppa ner hela vägen så kan jag försöka hitta numren. Ah, man får ett papper, men det hjälper inte mig. Nej, det var den jag la i spånen och då blev... Eller i den... det var en... Ja... Vad elakt att du dog. Ja, eller hur? Att jag fick komma upp hit. Hur ska jag kunna skriva... Någonting på pappret. Finns det ett anvil? Ja, det gör det i och för sig. Kanske det tror jag. 8-1. 3. Satan, jag kommer aldrig klara det här igen nu bara för det. Jo då. Yes. Så. 1, 3, 6. Det är väl inte hela koden då, för 4 är sista. Ser jag härifrån. Okej. Okay. Nej, jag ska kolla det. Mm. 8, 1, 3, 6, 7.
eller 9. Nej, 6. 2. Ja, men precis, med den före 4:an här menar jag. 8. Längre upp ser jag inte. 1 3 6 7 2. Mm. Nio fyra. Mm. Vill du, ska vi se. Jag ska skriva hela. Ja. 8, 1, 3, 6, 7, 2, 9, 4. 8, 1, 3, 6, 7, 2, 9, 4. Mm. Det är gud att det är rätt, men det borde det ju vara. Vad tycker du? Ja! Ja! Fan vilket bra team vi är, high five! High five för fan. David Bowie. Ja, ah, det är rymden. Ja, det är rymden! Oj, nej, då. Trappor. Oh, hjälp. Men här måste man kunna landa mjukt, eller? Kanske. Nej, det var svårare än vad jag hade tänkt. Jag kan inte ens se vattnet. Nej, om man försöker stå. Aj, jag öppnade boken! Det var inte meningen. Här någonstans. Och så färdas. Oj! Aj. Alltså att jag spänner mig. Ja, jag är helt svettig om händerna. Jag testar höger då. Kanske var fel. Ja! Ja! Nej! Ja men gud vad bra, det räcker ju tack och lov att en klarade. Ja. Åh, oh, nice. Det var bara ren slump det. Jo men det. Vad hette den här? Jag glömde kolla. Tie-dye. Tie-dye, okej. Okay. Oj! Ja men där överlever man på första! Ja, det gjorde vi ju. Eller jag. Jag råkar ju hoppa av kanten. Det ser ut som man borde kunna komma ner till nästa nivå här också. Ja, ja, ja. Det här gillar jag. Mm. Ta den lilla lugna. Lite kul. Den här borde man kunna hoppa till nu, om man lyckas hoppa till den. Det är det som är problemet. Ja! Nice. Håll in skift. Skifta på livet. Mm-hmm. Literally. Usch. Hälften, men det går ju. Ja, ja, ja. Tänk mig inte tappa allt. Vad det här blocket i vägen för att jag ska kunna landa snyggt där nere. Måste... Oh. Och här är det en liten bit att falla. Hmm. Oh, det gick. Ja, hur ska man hoppa här? Du är ovanför mig eller nedanför mig? Ovanför. Ja, man får liksom kasta dig ut. För du... Du kommer kunna ta, ja, precis. Ja. Det här tycker jag är roligare. Ja, jag med. Det är lika stressigt.
det är meningen att man ska kunna göra så här. Jag tror ju det. Ja, men jag har gjort det längre ifrån. Folk kanske inte har tålamodet. De vill skälla sig själva. Ja. Det har vi ibland. Åh nej, måste man hoppa här? Kan jag? Ju längre ner vi kommer, desto större sannolikhet är det att vi träffar vattnet. Mm. Här är det en bit ner. Det är inte omöjligt, förutsätter jag. Här borde man ju överleva. Två i hjärtan. Oj, i vilka hopp. Vilka hopp. Vilka hopp. Längre ner så är den rak, lång pinne. Okej, ja. Den och sen så går det som en snedd nedanför. Mm-hmm. Rak, långa pinnen, här kommer jag. En snedd där, ja. Den ska vi ta. Oj, här är det ju långt. Simma i vattnet också. Ska man bli lurad av det? Kommer man överleva det här fallet? Det är frågan. Man borde ju göra det, men jag blir ju jävla nervös. Ja, jag tror... Ja, du vet fan. Satsa alltså. Satsa på vattnet nu, Kristina. Du kan det. Ja, jag... Okay. Nej! Slog i kantjäveln med lilltån. Det smärta var så nära. Tack, så nära, så långt borta då. Så synd. Ja, det var tråkigt. Det var också väldigt kul. Nej, det var verkligen lilltån som bara... Men överlevde inte här då, tror jag. Men testa det. Alltså, vi har ju inget att förlora. Bara att jag var två nivåer från botten. Ja. Jag har tid. Du spolar ju fram det här ändå. Ja, herregud. Det behöver ni inte se. Som att jag skulle höra det. Ramlade ner. Men jag lever. Glömde skifta. Man klarat en gång, då blir man så här. Nu har jag ju klarat det, hur svårt är det? Eller hur? Av en anledning till att jag klarade var ju för att jag tog det lugnt och försiktigt och väntade. Ja. Verkligen vänta tills man har healat. Mm. Tur att man inte behöver äta något. Ja. Tänk så hade vi haft Featherfalling-skor. Vad trevligt. Lytravingar. Ja. Fast vi hade blivit galna då. Ja. Nej. Och vi har fyrverkerier. Ja, eller hur? Fast jag hade bara... Du hade droppat, ja. Ja, precis. Här kunde man överleva, sa du. Fast det inte ser ut som det. Ja, den som bara... Där, ja. Ja. Tappa halva sitt liv. Jag är livrädd. Frågan är om jag inte kan träffa härifrån. Att det är lättare. För nu står jag rakt över pölen. Ja, men då så testa. Nej! Det var fast. Oh! Jag klarade det. Ja, vad skönt. Ja, det var jävla skönt det. Nice! Det jugglar. Jungel? Nej, jugglar. Vad sa du? Jugglar. Jaha! Djungel. Oj.
här. Och det var det lilla hålet. Ja, det var ett huvud. Det var ett fejkhål. Jaha. I mitten, ja, precis. You did it, now you can. Jag hörde en text som du inte menade på mig. Ska vi se, vad sa vi till riktiga? Det var ju små, fyra små slimeblock på hörnet. Där! Typ. Hans hand är det också. Det här känns ju som att man tar det. Bara ja, liksom... ja, ja. Uff, fan vilket cruel joke. Nej! Att man nuddar den, alltså man hoppar på den en gång och sen dör man. Ja. På andra jäveln. Det är sånt är vårt stora problem alltså. Ja, ja, det här kan nog ta sig en lilla stund. Nej, det är den till höger var i alla fall. Kristina! Ja. Var du klar det? Jajamän. Ja! Ja, ja, jag trodde att du menar att han i huvudet i mitten hade en i handen. Jaha, nej, nej, nej. Men de har i händerna, ja. Ja. De här käpplarna. Stod det. Yeah, you did it. Now you can dance a jig. Okej. Okay. Bra jobbat. Thank you. Ja, det är bara två kvar. Det är B140. Oj. Oj. Ja, ja, ja. Vi ska ut här. Titta. Okay. En till sån här goding. Väldigt. Ja. Trevligt, trevligt. Så dör man väl då såklart. Man försöker hoppa på sista. Precis. Ja, det var ju det som dör mig på den med färgerna. Mm. Det blev för kaxig. Det är snö eller sandgubbar här nere, eller är det snögubbar? Ja, jag vet inte. Ja, vad heter de? Snögolem ser det ju, men... Ja, precis. Men hur fasen är det nu? Ska vi veta vart vattnet är då? Jag vet inte, vågar jag hoppa här ens? Jag undrar om det ens är vatten. Jag undrar om det är att vi ska hitta en knapp eller något bara. Ja, jag ser knappen. Ja, men då så. Ja, där är den ju. Vad är att man ska här få ner? Här måste jag kunna överleva. Jajamän. Ja. Ska se om den ser något vatten. Jag tror inte det. Nej, jag tror faktiskt inte heller det. Nej, det är inte det. Hallå, hallå där! Nu! Hurra! Ja, vi är bra! Ja, verkligen. Alltså, siste. Nej, det här har ju gått över förväntan. Ja, alltså, jag trodde att det här var en typ så som man kanske behövde ta den här ullen på. Ja, jag tänkte, alltså nu ska vi ju inte hoppa här innan vi har gjort klart det, men ja, jag tänkte också det att det finns en risk att vi får gå tillbaka och göra parkouren. Ja. Det kändes som att det är våfflor. Ja, det är väldigt svårt att se den här texturen. Aha, det är bara tre. Ja, det är bara tre. Vad trevligt. Trevligt. Eller det är vatten i mitten på den tredje i alla fall. Mm. Det kanske är ett andningshål. Ah. Ja, eller så är det här en enklare bana.
finns ju ingen... Nej, precis. Vi vet ju ingenting. Men här behöver man ju inte hint. Nej, det fick man inte ens ta. Verkar det som. Hoppa är inte. Hopp. Nej, de sa ju i början där i boken. Ja, det gjorde de ju. Att om man går framåt så går det fortare. Mm. Aj, äh. Ibland är man för stor för hålet. Ja. Försöka vända mig. Då gick det. Oj, oj, oj. Men vad ser du nu då? Nu ser jag en knapp, vet du. Åh, oh, vad bra. Då trycker jag på den. Ja. Ja. Oj, vad bra. Oh. Oh, vad skönt att det inte var en fortsättning på den jäveln. På den jäveln, skulle jag säga. Jag menade på den förra i alla fall. Du menade på den här. Nej. Men det var ju kanske inte... Nej, det oj, det var ju bara en liten plutt i mitten, vad fasen. Vad de lurade oss. Men man kanske kan hoppa lugnt sansat ner. Tror jag inte. Men man måste verkligen... Mitt i mitten. Jo, men det är ju bara en plutt. Ska jag hinna trycka på den då? Var det inte ett block? Nej, det är inget vatten. Vad sa du? Inget vatten. Inget alls. Nej. Det är bara knappen man ska trycka på. Alltså blå block så. Ja, ja, ja. Då gäller det att slå med vänstern. Då ska jag lägga undan den jävla boken. Ja, jag gjorde det innan jag öppnade den hela jävla tiden. Ja. Ja, man kan ju gå ner ganska långt där. Det gäller bara att veva. Bara veva. Jag får ta det lugna hållet. Ta lite monster också. Ingen stress det här. Det går alltid att snabbspola videon. Ja, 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 ja. Vi har inte pratat om... Det har vi gjort innan i den här videon, det kan jag lova. Det är lite oroväckande att det är en massa lava också. Ja, det är inte trevligt. Så finns det säkert en stege här någonstans. Ja, precis. Gömd. Jag gillar droppor så mycket. Så kan de väl göra det? Nej, alltså att man kan stega sig ner då, tänkte jag. Ja, jo, men precis. Alltså, så är det man ska göra egentligen. Men att alla blir lurade och tänker att ja, men ja. Jag ska klart jag ska droppa. Droppi, droppi! Oj, där höll jag på att ramla av. Åh nej! Så. Satan i gatan! Satan i gatan! Men det här tyckte jag var kul. Jag trodde att det skulle vara fruktansvärt. Det var det ju inte. Det var mycket, ja, nej. Det var mycket roligare än vad jag trodde det skulle vara. Det var lagom svårt också. Oh, två hjärtan kvar fick jag. Oh. Det är skönt att det healar så fort. Ja, det är jättebra. Oh, ramlade jag. Jag ska försöka hoppa bara. Se om jag lyckas klicka på skiten. Mm. Så tar du det ner långsamt. Ja. Då kan man landa i lava förresten. Ja, det borde man ju kunna. Jag testar. Nej. Man dog på dyren. Det var tråkigt. Det var inte kul. Du, Nappe, nu stänger du inte av min dator, tack. Det här. Det var faktiskt lite roligt.
Fast det verkar ju funka i sig. Jag håller stenkoll på Katja. Lille marodören, det är inte första gången heller. Nej, det är ju inte det. Nej, jag får hoppa ner långsamt och försiktigt också. Men jag fattar inte, nu kommer inte jag vidare här. Bla. Och satan. Hela tiden. Och satan. Satan. Hur... Är du nere där det blir lava eller liksom bed, vad heter det, den röda? Ja, precis. Det finns utbuktningar, men ja, de är... Men jag fattar liksom inte hur jag ska nå dem. Nej. Härifrån, för att jag är liksom på fel ställe nästan. Ja. Det är om jag lyckas hoppa över dit, men jag tror att det är väldigt... Jag tror att det kan vara kört för mig. Ajajajaj. Satan. Sauron är gauden. Vad händer med våran Ouchie-account? Ja, den är borta. Ja, det kanske var för att vi gick tillbaka i hubba. Ja, hubba bubba. Hubba bubba. Det var inte igår. Nej, verkligen inte. Ja, ja, ja. Vi har inte sett de här hjulen på länge. Nej, de var inte lika goda heller. Nej. De blev verkligen så torra. Inte. Hallå! Det går så där. Ja, det gick jättebra att klara alla andra, men nu är det sista barnen. Nej, det är droppar. Jag låter Erik göra en gång. Åh, vill du? Ja! Varsågod! Ja, vi tror att vi ska landa på den där nere och slå till om du hoppar ner. Så är det där i mitten, så ska du slå på den med din lilla vänsterhand. Så vill du ha så att du kan sitta. Eller? Nej. Oh, herregud. Det är så svårt. Ja. Jag tror att det är så vi ska göra i alla fall. Ja, men det måste det vara. Vi har ju kollat. Ja. Jag ska testa 5 gånger till och sen testar jag långsamma vägen igen. Ja. Jag tror inte att det kommer gå då ändå, men... Nej, skitsvårt, eller hur, Erik? Tänka till i alla fall. Mm. Det är ett som är säkert. Får hela upp medan du hoppar ner. Tänk på dina små pixelhjärtan. Ja, tar han långsamt nu. Ja. Det är en bra taktik, tror jag. Ja, faktiskt det. Jag, fick en... jag kommer ingenstans härifrån. Jag tror att jag har fastnat i en liten fälla. Alltså, det ska bli. Nej. Oj, vad snabb han var nere. Ja. Modig. Han har modet i blodet. Ja, det märks. Han är inte rädd om livanken där. Nej, han har inte dött på den här försiktiga routen. Nej, precis. Det, märker man. Det är ju inga problem. Ja, vänta du bara. Själv dör man. Ni är ju nere på det röda i sig. Det har vi ju inte lyckats med innan, så det är bra. Satan. Ska du inte vara tykisk, Katte? Nej, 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 nej! Åh, oh, gud. Vi vill att du ska klara det nu. Var försiktig. Ja, snälla. Lord. Vi är karfull.
sitt hästa hålla in näven. Men den åker ju tillbaka liksom. Den är ju inte i slag motion. Näven, nej. Mm. Åh, då var du nära, Eriko. Måste till, ja, du måste ha till nära för att du ska kunna hoppa ner på plattan. Men... Inte dö. Ja. Fast nej, det kvittar nog om du tittar till höger här. Så kan du ju komma ner en bra... Ja, jo, i och för sig, det är för långt att hoppa, ja. Ja, men hopp, se om du kan gå upp, ja. Förbi vattenfallet, där. Se bortom det du ser. Ja. Ja, snyggt. Jag ska få ner för mycket. Ja, där kommer du sig inte över. Men där kanske... Du kan hoppa till den. Får byta tillbaka så att det är du som trycker på knappen och så säger du: ja, nu tryckte jag på knappen. Och så klipper vi bort att vi inte gjorde det själva. Oj, vad duktig jag är. Nej, det är crouch tror jag. Eller vad är spring, Katrin? Är det kontroll? Ja! Jag vet inte. Jag dubbeltrycker bara. Yay, tryck på knappen. Jaha, ni var inte framme. Nej, inte än. Jaha. Jag tyckte det lät väldigt glatt nämligen. Men det var för att jag trodde att det bara var att gå till knappjäveln. Men den var ju en bit upp i marken. Jaha. Vad gör du om jag lyckas trycka på knappen nu? Ja, då hade jag blivit jätteglad. Ja, det var så typiskt. Det hade jag undrat dig. Jag tror inte att det är möjligt. Jo! Eller menar jag? Klarade! Woho! Nallis! Så jävla bra! Klicka innan du dör eller något. Ja. Trolla inte nu. Ska du klicka med data kanske? Ja! Tack älskling! God jul! Vi klarade den blå. High five! Oh, high five för fan! Gud vad bra. Släng in den i lådan här nu. Ja, fort nu innan den ångrar sig.